Nu börjar skolan på riktigt. Så idag är det måndag då, och jag börjar skolan idag. Så nu är det slut på sommarlovet. Den 24 augusti, det är Amandas födelsedag. Alltså inte min syrra då, utan min kompis Amanda. Och jag har gått upp, jag har duschat håret, eller ja, hela kroppen. Och jag har sminkat mig och klätt på mig. Klockan är 8, jag ska egentligen åka om 5 minuter. Men jag får väl åka om typ 10, så kommer jag komma i tiden då. Och ja, idag är det skolan. Vilket suger. Jag gick i skolan förra onsdagen. Och då gick jag en dag för att rätta till mina ämnen som jag är FI. Då vet jag inte om jag har fått godkänt i allt. Men jag vet att jag har fått godkänt i ett i alla fall av 3. Så vi får se hur det här slutar. Men ja, för fan. Sommarlovet har gått så här fort. Jag vill gärna spola om tiden eller tillbaka tiden. Men det går inte. Men om man skulle kunna, då skulle jag gjort det för länge sedan. Så nu går vi ner och käkar något. Och sen drar vi till skolan. Jag är på väg till min bil nu. Jag vet dock inte hur mycket jag kommer vlogga i skolan. För att det är första dagen plus att 04 är nya och allt. Så vi får se hur läget är. Men klockan är 13 över. Så att jag borde hinna. Det tar typ en kvart ish med bil till min skola. Det bör inte vara något större problem. Än man vet ju aldrig. Och ja, hösten är väl på väg. Här är min outfit då. Byxorna är från Kubus. Skorna är från det är Jordan. Nej, det är Nike Air Max menar jag. Nej, Nike Air Force, jag kan ingenting. Västen är från Moncler. Tröjan är från Chiquelle. Och den där är från Nelly. Tror ni jag är i tid? Nej. Jag behövde tanka på vägen för att ja, jag har inte kört min bil på några dagar. Jag har ju aldrig kört som fan nu. Så ja, en försenad Bella första dagen känns ju skitbra. Men det som räknas är att jag är här i alla fall. Och mina vänner är fan inte här så att jag mår skit. De kommer komma om typ så här en timme. Så jag kommer vara själv. Och ingen av dem fucking svarar heller, så jag vet ju inte vart någon är. Jag vet att Ebba kommer typ 45 minuter sent. Och Emmy var där jag bor för 8 minuter sen. Och jag vet inte om hon tar buss eller vad hon gör. Så det här känns ju inte bra alls. Jag vet inte ens vart vi ska vara, så jag måste fråga det också. Jag ska ringa Jennifer nu och fråga om hon kommer. Får hon inte svara att jag vet inte om hon är vaken ens. Alltså, åh, det går ju bra det här. Japp, så här är det att leva mitt liv. Wow, mycket jag vloggar. Nej, det här är så jävla onödigt alltså, för fan. Det här var en riktigt onödig dag. Uff. Jag sa ju att vi började 8:30 för det stod ju på vårt schema. Och man väntar bara, om jag följer schemat så här. För att det är troligtvis det kommer vara om vi inte får något annat mejl. Vi fick annat, inget annat mejl, men vi kom till skolan så här. Jennifer var sjuk. Så jag och Ebba och Emmy, vi går in och vi bara, vad fan är alla? Så är det någon i klasschatten som skriver att vi börjar 11. Vi var där 8:30. Vi har suttit på den här jävla skolan i flera timmar. För att vi inte fick någon information. Och sen började vi 11 och slutade 1. Så nu är klockan 1. Det är det jag har gjort idag i skolan. Suttit och väntat. Alltså det är helt sjukt. Och det enda vi gjorde det var typ så här att berätta vad som kommer hända nu i början av terminen. Vi kommer praktisera till höstlovet. Sen efter det så får vi vårt riktiga schema och vi har distans en dag i veckan. Och det är ett jättechill schema. Men det är lite tråkigt bara att man inte kan få veta sånt innan man går till skolan. Klockan 8:30 på morgonen när man egentligen börjar 11. Och det här är inte första gången det händer heller. Så att ja, jag är van. Och nu är jag ont i huvudet och irriterad. Och nej, fy, inte en bra start i alla fall. Så jag ska väl hem nu och dega. Kolla på Diaries. Redigera måste jag göra, även om det jag kommer göra det idag dock. Det är något jag behöver göra. Sen fick jag en liten, alltså jättelätt uppgift när man bara skulle skriva om sig själv. För vi har lite nya ämnen och nya lärare. Så ja, man ska skriva lite om sig själv. Okej, nu vet inte jag om det är så många youtubers som håller på mina videos. Men kan inte ni hålla med om att det är faktiskt jättestelt att gå och vlogga så här när det går förbi någon liksom. De kollar på en som att man är helt dum i huvudet. Det är dags för mig att övningsköra. Jag måste ju verkligen dra igång med det här som jag sa. Och nu går det fan bra. Nu ska jag sätta på er på ett stativ här. Hej. Så nu ska jag följa med lite nu. Mamma ska till postlådan så jag ska skjutsa dit och tillbaka då. Så att jag får öva in lite. Och jag har bytt till mjukisar och ett par bra skor. Och ja, jag går med skor inomhus. Så att jag känner liksom dragningsläget och allt. Och kopplingen och gas och broms och allt. Nej, lägg av. Men hon är redan... Lägg av! Nej. Nu får du lägga av, annars blir det inget. Fy! Nej, jag är lite skön. Åh, nej, mamma. Din här jäveln är... Ja. Mycket bra. Kan man slänga av den här, eller? Nej, mamma. Gör om nu. Kan man ta bort den här, eller? Nej, det är en automatisk. Såna här har bilar idag. Mamma har någon jättekonstig jävla knapp här. Det är en handbroms, en automatisk handbroms, en mekanisk handbroms. Ja, och den är asjobbig. Titta, alltså, hon blir jätteorolig här. Men filur, det är lugnt. Fan, alltså, jag hatar den här. Ge mig bara lite mer gas. Mm. Vad är det med dig? Bilen går upp så här. Sen kan man börja gasa, liksom. Ja. Jävla idiotiskt. Ja, ska vi åka berg-dalbana eller vad fan har de tänkt sig?
Jag har nyss sagt att jag kan. Okej, den kanske åker upp sig. Jag nej, det är för att den här är konstig. Men... Vad fan? Den måste åka upp sig alltså. Nej, så var det när jag körde med pappa för att åka. Alltså jag möter nu gästen är av. Helskotta. Alltså där lätt var det liksom när den var borta. Det går ju värsta. Det kör saktare. Man vill inte få en dask av hans dubbel. Just det. Nu har jag kört i typ så här 40 minuter kanske. Det blev inte så mycket, vi körde bara runt lite och sådär. Och nu kollar jag på Vampire Diaries. Och jag hann inte hämta Elvira från slutet 4:30. Och då skulle jag behöva köra i 40 minuter till. Och mitt huvud är helt slut. Och jag har träning ikväll för att jag ska börja på fotboll igen. Jag slutade för ett år sedan. Så att nu när sommaren är över ska jag fan dra igång med gymmet och fotbollen. För att jag mår så mycket bättre i mig själv då. Och det vet jag om och det märker jag också. Så att träning blir det, för det är bra för hälsan. Ja, men jag ligger seriöst och bara chillar galet. Och hade tänkt att göra det resten av året. Så vi ses i december. Nej, men helt ärligt. Alltså, jag vet inte vad jag känner om att skolan är igång. Och jag var ju på poolparty. Och Jennifer och jag började brottas i vattnet. Och min nagel gick av. Alltså, jag började blöda. Det gjorde skitont. Så nu är den av tyvärr. Men de andra sitter som sten. Det krävs jävligt mycket för att de här ska gå av. Så att det gjorde fucking awesome, ska jag säga. Men jag ska göra nya nu. Någon gång i... augusti, eller september menar jag. Och andra september, då ska jag permanent platta mitt hår. Det blir kul så att jag slipper platta det hela tiden. Plus att det är bättre att bara platta det en gång, alltså så här mycket, så att jag kan fixa mig fortare. Och ja, det är bara frihet helt enkelt. Ja, nu kan jag gissa vad som händer. Jag somnar ju, om man inte ser det, på mitt hår och mitt ansikte som är helt snett. Och nu är klockan 7:30. Ja, det var ju inte det jag hade planerat av, men så där blir det alltid för mig när skolan börjar. Alltså jag blir så jävla trött och hur jag än gör så somnar jag. Så att, ja det sög ju. Så nu ska jag gå ner och käka middag för det är inte jag gjort. Jag har inte ätit lunch liksom. Fan Bella, alltså. Åh. Men Lydia ska till mig fråga om vi kan gå ut. Och då så ska jag nu, vi kan vara hos mig och sitta ute och spela kort och snacka skit och äta godis. Så det tror jag att jag ska göra, men jag kommer vara skitfull för att jag vaknar nyss som sagt. Så att nej, jag orkar inte göra någonting med mitt liv. Alltså jag är så arg, jag sov 3 timmar. Jag kommer aldrig kunna somna i natt. Då kommer det bli samma grej imorgon och då kommer det bli samma dag efter då. Fan. Och en kille jag känner som heter Victor. Det här är helt sjukt alltså, håll i det. Här gjorde jag faktiskt bakåtvolt. Och landar på båda sina typ handleder eller någonting. Så på något sätt han brutit båda två. Alltså han går upp med gips på båda. Jag ville bara säga det till svenska folket så att alla vet hur klumpig han är. Här har vi middag och det är potatismos, fisk och green and garlic. Och här är mammas hemmagjorda potatismos. Mycket godare än fucking pulverfake. Så nu ska jag käka. Oj. Det är det enda jag har gjort. Ikväll, kolla på den där just. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Klockan är typ 00:30. Jag mår skit. Jag vet faktiskt inte varför. Jag vet inte ens varför jag ska vlogga. Jag vet inte. Den här vloggen kommer inte heller bli bra. För att jag vet inte bara. Jag ska avsluta den här vloggen. Förhoppningsvis, annars får jag komma tillbaka imorgon och fortsätta. Japp, så var det med det.